Jag är smickrad och lite förvånad över att stå här för att tala om ungdomar på landsbygden. Jag har precis kommit över en 10-årig medelålderskris där och liksom accepterat att jag faktiskt inte är ung längre. Så det känns lite märkvärdigt att vara byråkrat och medelålders men får prata om de här frågorna. Jag tänkte väl, det är något som händer med bildspelet här, det är väldigt irriterande. Jag skulle vilja tillbaka till första bilden. Går det? Är det, om han släpper, kan ni starta om hans bildspel där bak då, Håkan? Vågar jag röra den här dosan? Ja, om du väntar lite, kanske de kickar om det från start och så kan du bläddra sen. Är det en bra idé? Jag tänkte nämligen forcera igenom. Ja, tack så mycket. Då är det ett litet klick på den gröna knappen. När jag började för 3 år sedan jag har aldrig varit generalsekreterare förut, så att jag var lite osäker på vad det var jag gav mig in på för något. Jag visste ju... Det funkar inte där. Det behöver liksom tajma. Är det bättre att ni bläddrar där bak, att han vinkar? Nu kommer det att funka. Kommer det att funka nu? Ja. Jag visste ju liksom vad en general var för någonting, men det här med vad en sekreterare är ju lite mer tveksamt om. Och det här begreppet liksom hembygdsmänniska är någonting som jag inte riktigt självklart identifierade mig med. Jag har liksom aldrig uppfattat mig som det, och jag har en ganska diffus bild, hade jag då i alla fall. Lite fördomsfull bild av vad hembygdsrörelsen var för något. Jag frågade ju styrelsen då, och de sa att ja, vi är en av Sveriges största folkrörelser. Vi har 450 000 medlemmar, 2 000 föreningar. Vi har 10 000 byggnader, vi har 11 mil hyllmeter arkiv. Vi har miljoner saker som vi skulle behöva göra, och vi tycker att du ska ta hand om det på ett bra sätt. Företräda oss. Okej, jag känner mig ganska så skräckslagen när jag går mig in i det här uppdraget. Nästa bild. Jag går mig ut och talar med massorna. Byggnadsvårdar de här hembygdsgårdarna, utvecklar de här kulturlandskapen, digitaliserar de där arkiven, smörj de där spinnrockarna. Jobba med hembygden på olika sätt. Och blev väldigt välkomnad och tacksamt mottagen. Säga att äntligen någon som kommer och talar om för oss vad vi ska göra för någonting. Det funkar ju naturligtvis inte på det här sättet. Jag upptäckte ganska snart att det finns väldigt mycket starka viljor i hembygdsrörelsen. Det finns en enorm kraft hos de som jobbar ideellt. Alla de här föreningarna är helt autonoma, bestämmer alldeles själva vad de vill göra för någonting. Det är liksom helt upp till mig och SOFs och de som vill någonting att argumentera för det så väl som möjligt. Och det är ju så att säga det man jobbar med, de här ideella, de ideellt aktiva, att de gör ju väldigt mycket utifrån, alltså det måste ju bottna i ett personligt intresse. Man kan aldrig liksom styra och tala om för de som jobbar ideellt att du ska inte jobba med det där, utan de ska göra det där istället, för då rycker man liksom undan motivationen. Så det gäller på något vis att mata på med bränsle i lagom mängd. Det får inte bli för mycket, för att man kan liksom förbränna de här eldsjälarna ganska snabbt. Det finns ingenting kvar, utan det gäller just att få en glöd som liksom varar länge och som kan förmå att tända nya eldar. Sådär. Och det där tycker jag är någonting som är oerhört viktigt när man jobbar med ideella organisationer. Alltså jag föreställer mig att de flesta av er som jobbar här, ni är här utifrån en professionell utgångspunkt. Och det talas om samverkan med civilsamhället. Ja, okej. Men samverkan i det här, det är en slags samverkan faktiskt. Det finns en jämbördighet i det här som är viktig att ta fasta på. Man kan inte styra ideellt arbete, men man kan så att säga hjälpa till och utveckla det som fungerar.
ta fasta på det som redan fungerar, ta fasta på det engagemang som finns och hjälpa till att vidareutveckla det. Mata på med kunskap, ekonomiskt stöd, bekräfta, synliggöra, se till så att säga att det här arbetet värdesätts på ett bra sätt. Jag upptäckte ganska snart också att det fanns ett problem kring det här hembygdsarbetet och hembygdsrörelsen. En så oförarglig bild som den här rymmer egentligen en väldigt stor konflikt. Och det blev tydligt inför förra riksdagsvalet. Ge oss Sverige tillbaka, sa Sverigedemokraterna. Oss, vårt, vi. Jag reagerar liksom med ryggmärgen, för jag tror att jag, liksom väldigt många andra människor, har, även om vi inte är invandrare, faktiskt, det är en slags allmän mänsklig erfarenhet av att någon gång ha känt sig utanför, att ha en viss erfarenhet av utanförskap och inte alldeles självklart acceptera när någon kommer och säger att du är en av oss och inte en av dem, eller så att säga, det här är din identitet och så vidare. Så att det blev ju väldigt, väldigt viktigt för hembygdsrörelsen att jobba med de här frågorna. Klick. Vi är öppna för alla oavsett bakgrund, sa SOF. Vi är en del av det levande samhället. Vi är en folkrörelse. Vi har ett ansvar gentemot samhället om vi ska ha någon betydelse. Vi kan liksom inte väja för samhällsaktuella frågor. Allt är politik, det behöver inte vara partipolitik, men i någon mening, om man jobbar nationellt, så skulle jag vilja säga att allt är politik, fast politikerna ska inte göra allt. Så att vi har lagt stor vikt vid att faktiskt markera var vi står i de här frågorna under det senaste året, och de frågorna kommer att vara fortsatt viktiga. Är det uppåt till vår Herre jag ska rikta mig där? Nu är det ju så här att självklart så ska man inte inbilla sig att hembygdsrörelsen är liksom en ungdomsrörelse. Men poängen, och det vet ju alla, alltså de aktiva i hembygdsrörelsen, de är äldre. Och med tanke på att kanske en femtedel av Sveriges befolkning är över pensionsåldern, om inte idag så inom några få år. Det är pigga pensionärer som behöver något vettigt att göra. Jag tror att vi kan vara ganska tacksamma för att det finns hembygdsföreningar som kan ta sig an de här människorna. Jag menar, vi vill ju inte att de ska hänga nere vid torget, vid korvkiosken och göra livet osäkert för oss som ska upp och jobba nästa dag och så. Och vi har ju också, det är naturligtvis den där 40-talsgenerationen som alltid liksom ligger före, och det är ingen tillfällighet att pensionsfrågorna kommer upp i samhällsdebatten vid en viss tidpunkt, för att då är det 40-talsgenerationen som börjar tänka liksom, vad ska hända nu och sådär. Så att det är väldigt präglade av den här stora 40-talistgenerationen. Så att förvisso, pensionärerna är de som bär upp hembygdsrörelsen. Men vi har ju en kultursyn som handlar väldigt mycket om detta, att liksom, ålder är någonting biologiskt, och när man är äldre så ska man liksom inte lägga sig i längre, utan man får liksom, då kan man hållas med sitt lite sådär. Det är en ganska konstig kultursyn, och den funkar egentligen inte. Vi kan gärna stå här och prata om ungdomar på landsbygd, men det är ju en helhet. Vi pratar om ett socialt sammanhang där faktiskt alla generationer måste samspela med varandra på ett bra sätt. Jag tror ganska lite på den här typen av väldigt riktade satsningar på ungdomar. Man kan se att vi ska göra någonting för ungdomarna i storstan. Vi bygger några skateboardramper, eller vi har en ungdomsgård, och vi ser till att de har någonstans att repa rockmusik och sådär, att de har diskotek och så. Förvisso är det väldigt viktigt, men man måste ju hela tiden tänka i lite större samhällelig kontext. Och det tycker jag det handlar väldigt mycket om generationsöverbryggande verksamheter, och där är hembygdsrörelsen ganska stark. Jag har en stor potential i detta egentligen. För att det som är poängen med hembygdsarbetet, det är det här väldigt, väldigt lokala. Människans livsmiljö, historia och framtid i ett väldigt lokalt sammanhang.
där finns en väldigt styrka och potential i hembygdsrörelsen att arbeta med de frågorna. Visa lite fler. De här fotografierna är tagna av en prisbelönt fotograf från Sörmlands Nyheter som heter Karl-Göran Saheidi Fogstedt. Ska man jobba med barn i hembygdsrörelsen, eller börja jobba med unga naturligtvis, så måste man ju börja med barnen. Och det är någonting som är väldigt utbrett i hembygdsföreningarna. Man är väldigt mån om att få jobba med barnverksamhet och kommer att rikta sig naturligt till de lägre skolåldrarna, mellanstadie och lågstadie. Men gör man det på ett bra sätt så kommer det här intresset att leva vidare även i uppåt i tonåren och därutöver. Det här är en bild från ett bygdespel genom hembygdsgårdarna. Jag ska berätta lite kort om ett projekt som vi har haft i Akalla utanför Stockholm. Men bara får visa en bild på det. I hembygdsgården i norra Järva, mellangården i Akalla by, så har vi bedrivit ett konstnärligt projekt med konstnärerna Anna-Stina Erlandsson och Kristina Götensson. Och det är ett projekt som har handlat lite grann om just det här identitet. Vad är hembygd? Kan man äga en plats? Vad är det som gör att man känner sig välkommen på en plats och i en hembygd? Och det som är intressant med det här är ju liksom att vi har en gammaldags hembygdsgård, men just i ett miljonprogramsområde. Och i det här konstprojektet så var det performance, videoart och sånt inne i hembygdsgården. Och så bjöd vi in årskurs 9 från Akalla skolan in till. Och de fick då liksom diskutera de här frågorna och processa dem och även ta tillbaka det till skolan då för att diskutera det. Så det tycker jag är ett exempel på hur man kan liksom jobba med identitetsproblematiken med hembygdsrörelsen och det lokala kulturarvet som en utgångspunkt. Men sen alldeles självklart så är ju liksom den mångfald av aktiviteter som finns lokalt med hembygdsgårdarna och museerna och allt det är ju resurser. Det finns väldigt bra exempel på Falköpings kommun tror jag det är, där man lät ungdomar få sommarjobb, just kommunalt finansierade. Man jobbade som guider, man jobbade ute på de här hembygdsgårdarna under sommartid. Och det tror jag kan vara ett väldigt, väldigt inspirerande och bra exempel helt enkelt. Tack för mig. Tack för dig och välkommen åter. Ja.